Det som har hänt är ju att någon ska ha kastat något föremål mot en person här, precis på den här parkeringen som ligger bakom mig här i detta området. Och det man kan säga om hur det är på platsen är att här är väldigt mycket poliser. När jag körde hit så blev vi omkörda av flera utryckningsfordon, både stora och små, och flera ambulanser som också åkte till platsen. Och precis bakom mig här då, där detta ska ha skett, står det många polisbilar som håller avspärrningarna. Även en liten bit bort vid en skola som jag stod, det stod också ganska mycket poliser, så att man tar full säkerhet på det här området nu, och ganska många som rör sig omkring här och tittar sig lite oroligt och sådär. Och kan du ta oss runt lite, vad är det för typ av område, var exakt har det här inträffat någonstans? Ja, absolut. Om man kan se här, det är ett bostadsområde vi befinner oss i. Ett ganska vanligt, skulle man väl kunna kalla det. Utanför mig här, precis till höger om mig, så går ringvägen runt det här området. Och ut med den så ligger såklart flera parkeringsplatser till bostäderna som ligger här innanför. Och det är då på en av de här parkeringsplatserna som det här ska ha skett. Exakt hur och var, det har jag inte riktigt uppgifter på, det tror jag att ni har pratat om i studion, men man kan titta sig omkring, det är ett bostadsområde, väldigt mycket bostäder här, mycket människor som rör sig och bor, och omkring mig ser det väldigt många som kommer ut och tittar och är nyfikna på vad det är som har hänt här. Och precis bakom dig så ser vi också ett stort antal poliser. Vad gör de där nu? Vi ser flera polisfordon också. Ja, precis, har jag förstått, så är det många poliser som är på plats för att eftersöka då misstänkta gärningsmän. Jag såg att de kom med hundar alldeles nyss, och de går omkring.